När du var här förra kvartalet så sa du att det var det bästa någonsin. Vad säger du nu? Vad är det som gör att det går så bra? Det låter ju som en trasig skiva men nu var det, det bästa kvartalet någonsin igen. Ja. Men vad är det ni gör som, som genererar det här? Ja, men alltså, vi, vi utvecklas väldigt väl och det här kvartalet både inom kasino men framförallt sport och vår sportbok går väldigt bra. Och våra marknader, vi är, på, vi är geografiskt ganska spridda, diversifierade och framför allt de marknader där vi står stora på sportbok växer väldigt bra. Mm. Och nu så, eh, köper ni också majoriteten av eh, sportboksverksamheten i Kickertech. Kan du utveckla, vad är det ni köper här? Ja, vi köper in oss, eller vi köper majoriteten i ett mindre sportboksbolag eh, som har en kompletterande produkt till våran och de har ett antal kunder. Så, så då har vi ett bredare utbud inom sportbok och erbjuda våra B2B-kunder. Ja, vi får ett mer komplett erbjudande och en större kundlista inom B2B. Mm. Och, och kickade, alltså, vad, vad är det de kompletterar? Vad, vad, är det, vad, vad möjliggör det här för er? Liksom, att, att, kommer ni börja sälja er sportbok? Ja, den säljer vi redan. Ja. Så vi säljer vår sportbok redan. Och de, de här två sportböckerna är lite olika, så att för mindre kunder och på vissa geografiska marknader så kan den här nya teknologin vara mer lämplig. Och dessutom så innehåller den en del annan eh, teknologi och en del kompetens som kompletterar vårt eh, utbud också. Så att vi ser att de här kommer korsbefrukta varandra över tid. Mm. Vi ska prata lite mer om Q3. Jag är också väldigt nyfiken på Q4. Ja. Eh, det är ju er säsongsmässigt starkaste period historiskt så har ju er verksamhet inte direkt påverkats av konjunktur. Känner du en oro över framtiden nu? En oro känner man ju. Det är väldigt oroligt i världen. och Varje lågkonjunktur är ju unik, kan man säga. Olik. Vi har gått igenom ett par eh, svåra tider förut och vi har då klarat oss ganska opåverkade genom det, så det har gått bra. Eh, och Nu ser vi inte någon negativ påverkan på verksamheten hittills den här gången heller. Uh, så det ser ju ändå bra ut framåt får man säga, även om det inte är något roligt världsscenario vi har. Mm, men, men så att uh, nästa kvartal kommer du vara, fortsätta vara, ha de här reporna i skivan? Ja, det, får, det, det kan jag inte garantera, <laughs> men, men i alla fall så ser vi, inga, vi ser ingen avmattning i verksamheten. Nej. Och det, som vi kommenterar i rapporten också, det är närmare 40 tillväxt mot förra året i inledningen av fjärde kvartalet, så att det är inte en dålig start. Då mm. måste jag ändå lägga till att förra fjärde kvartalet hade vi ganska eh, låg sportboksmarginal så att jämförelsetalen är ju lite lätta, om man får säga så. Mm. Men då tillbaka till Q3. Jag tänker att vi ska titta på era geografiska marknader. Det har gått väldigt bra i Central och Östeuropa samt Centralasien och Latinamerika. Jag tänker att Ni har ju vuxit i Latinamerika och lite mer oreglerade marknader. Hur är konkurrensen för er? Är det det som gör att det blir lättare? Lättare ska man inte säga, för det är inte särskilt lätt att växa där. Jag tror mm. att det är väldigt många andra bolag som skulle vara väldigt eh, intresserade av att kunna växa så mm. bra som vi gör där. Eh, däremot är det så att vi har allokerat våra resurser, inte bara marknadsföringspengar utan också hur vi satsar våra tekniska utvecklingstimmar mot marknader där vi ser stor potential och där vi ser god intjäningsförmåga. Vi drivs ju av att vi vill tjäna pengar till våra aktieägare. Vi vill kunna fortsätta dela ut pengar till våra aktieägare. Mm. Och därför så har vi liksom, eh, lagt mer fokus på de här marknaderna där vi, där vi ser stor sån potential. Och då har det också gått bättre där. Mm. Ja, men det är det jag tycker är intressant. för Jag tänker att vissa av era konkurrenter kanske har fokuserat mer på Nordamerika mm. där det redan finns många stora jättar. Liksom hur, hur du ser på på vart ni lägger era resurser. Ja, precis. Det är, väldigt, det är precis så vi tänker. Att vi hade också kunnat gå in där i Nordamerika och gå head-to-head head med de stora som finns där. Men vi har helt enkelt sett att de betalar väldigt höga acquisitionskostnader för sina kunder. Väldigt få uppvisar någon lönsamhet. De flesta förlorar ganska mycket pengar. Och vi vill fortsätta tjäna pengar. Vi kommer säkert vi har en B2B-satsning i Amerika som vi mm. tror på över tid så vi, vi har liksom inte gett upp den marknaden på något sätt. Men, men vad det gäller var vi lägger våra marknadsföringsresurser mm. och mycket utveckling så är det där vi ser liksom att det biter ordentligt så att vi kan växa och tjäna pengar. Mm. Så, så vilka marknader rör sig i, i ditt huvud nu? Nej, men det, är, det, är Lattam, det är ju ingen hemlighet att mm. det är nånting vi satsar på. Det är en marknad som är gigantisk och där vi har ett helhetsperspektiv på den geografiska marknaden. Eh, och som kommer fortsätta, den, den kommer fortsätta växa och den kommer regleras steg för steg. Mm. Jag tänkte om vi också ska titta på eh, Norden. Eh, hur, hur går det här? Här var det lite sämre förra kvartalet. Lite sämre än förra kvartalet? Äh, ja, äh, ja, exakt. Att... Ja, precis. Ja, det var väl lite tillväxt jämfört med förra året mm. men det var inte särskilt mycket. Mm. Uh, och Norden är ju ja, det är en stabil marknad för oss. Det är fortfarande en betydande andel av våra intäkter. Uh, så det går bra, men det är inte där vi satsar våra största resurser på att växa för framtiden. Och det har att göra med marknadens storlek och hur långt den har kommit i sin utvecklingsfas. Och alltihopa. Mm. Jag vill också fråga Kindred. De har ju överklagat vite från Lotteriinspektionen i Norge. Även ert eh, BML-grupp har varnats om vite. Hur utvecklas det här och hur ser du på att ni erbjuder spel utan licens i landet? Ja, vi har ju licens i, i Malta, så där vi erbjuder spel som kan eh, nås av kunder i vissa länder som inte har en lokal reglering för spel och dit räknas det landet. Mm. Eh, vi får se vad, vad som händer där. Vi fortsätter erbjuda vårt spel än så länge och så får framtiden utvisa hur det där ska utvecklas. Mm. I Tyskland så infördes ju begränsningar för online-casino i slutet av 2020. Ytterligare spelskatter infördes under tredje kvartalet 2021. Vet att det här har bidragit till låg aktivitet, det minskade intäkter för er. Nu verkar det ju som att spelmarknaden där vaknar till liv. Ni har ju varit lite försiktiga i Tyskland, ändras det nu? Vi kommer nog fortsätta vara försiktiga där. Vi har ju viss verksamhet kvar. Uh, vi tycker det är lite olyckligt med den här regleringen som är som har haft en stor påverkan på de licensierade operatörerna. Kunderna har valt att lämna dem och spela hos andra erbjudanden så det blir väldigt låg kanalisering. Och vi tycker att det är liksom en misslyckad reglering på det sättet att den omfattar en minoritet av de spelare som vill spela där. Så, så vi kommer nog att vara försiktiga och det är inte där vi kommer liksom lägga vår största utvecklingstid eller våra marknadsföringspengar framgent i alla fall inte den närmsta tiden. Nej. Jag vill också, innan jag tackar, äh, lämna Betsson lite om man får säga så. Mm. Äh, men när du är här, Catena Media, de vill ju sälja sin europeiska verksamhet. Jag mm. tänker, vilket värde tror du att affiliates har i dagsläget? Eller liksom, vad, vad är dina tankar i, i de här rörelserna? Ja, affiliates, de har ju funnits eh, sedan den här industrin kom till och levererat kunder till många spelbolag. Och de gör ett fantastiskt jobb och, och de är kunniga inom nischer och områden så jag tror att affiliates kommer fortsätta att finnas. Frågar du mig som eh, företagsledare för ett spelbolag så skulle jag hellre slippa betala ut affiliate-kostnader för att få de kunderna. Men samtidigt så är det bara så att de har gjort ett bra jobb under väldigt många år och de fortsätter göra ett bra jobb. Så jag tror att affiliates kommer fortsätta finnas. Mm. Några som också gör ett bra jobb, det är ni på Betsson. Grattis till rapporten! Ja, tack så hemskt mycket. Eh, och stort tack för att du kom hit, ja. Pontus mm, Tack.